Hallå allesammans, jag heter David, det är Torst här och det är dags för ett nytt torsdagstips i Excel. Idag ska jag prata lite grann om inmatning av data i Excel. Det är inte så ofta jag gör det, oftast pratar jag mer om analys av saker som redan finns i Excel. Men jag vet att väldigt många sitter där ute och jobbar väldigt mycket manuellt med att lägga in saker i Excel. Idag ska vi prata om det. Vi säger så här, vi har ett förnamn, ett efternamn, vi har en ålder. Och så säger vi att åldern, den ska vi validera på alla de här som vi ska mata in. Så då går vi på data och så säger vi att data validation och så säger vi att här ska man bara få lägga in en ålder mellan 10 och 112 år gammal. Försöker man nu skriva någonting här då, hund, så går ju inte det. Skriver man 10 så funkar det, skriver man 113 så funkar inte det, men skriver man 112 så funkar det. Det är ju så det fungerar. Nu ska vi göra en kul grej. Om vi markerar det här området, trycker Ctrl-T för att göra en tabell och kryssar i My Table Has Headers. Sen högerklickar jag här uppe och väljer Customize Quick Access Toolbar. Och så väljer jag Commands Not in the Ribbon. Så klickar jag här någonstans och trycker på F. Så hittar jag den som heter Form här. Lägger jag till den som en knapp här uppe, då får vi den knappen. Och genom att vi står i den här tabellen nu, så beter sig den här formknappen lite speciellt. Trycker man på den, då får man upp den här rutan. Och den säger förnamn, efternamn och ålder. Här kan man då börja skriva in David Stavegård, 43. Nils Njalsson, 34. Stina Sten, 32. Charlotte Magnusson, hon är 50. Och så förstår ni, då lägger den ju in de här i Excel-arket här i tabellen som ni ser. Det som är lite roligt, det är den här scrollbaren som ligger här. Ser ni att det pilar upp och ner? Klickar man här, då kan man liksom stega sig genom det man just har matat in. Om det blir fel till exempel att Stina Sten faktiskt har hunnit fylla 33, ja då kan man ändra det. Trycker man på Enter så uppdaterar sig tabellen här. Det som också är roligt, eftersom vi la in en data validation här. Skulle man få för sig att Charlotte Magnusson är 9 år gammal och skriver 9 och trycker på Enter, då säger den nej, det valideras inte. Du måste ha en ålder mellan 10 och 112 eller vad det var jag sa. En till sak som är rätt häftig här, det är den här criteria. Trycker man där och skriver till exempel Stina, då kan man söka här och välja Find Previous och Find Next. Nu fanns det bara en Stina Sten. Men om vi då gör en new och så säger vi Stina Andersson. Hon råkar vara 97. Om vi nu går på criteria, säger Stina, Previous, Stina Sten och så Next, så hittar man nästa Stina. Här finns ju också delete då, om man hittar Stina Sten och vill ta bort henne. Så ser ni att då tas det bort här ur listan också, precis som förväntat. Ja, det var det jag tänkte visa om det här med forms i Excel. En fiffig ruta som man kan arbeta med på det här sättet. Stort tack för att just du har tittat på det här. Jag heter David och vi ses igen nästa torsdag, precis som vanligt.